Så, hej och välkommen! och eh, Hej allihopa som är med oss via länk. För er som inte har varit med tidigare så heter jag Moa och är student här på Linköpings universitet. och kommer guida er genom den här veckan. Och glöm inte heller att ställa frågor till föreläsarna i chatten under föreläsningen. Så vår första föreläsare för dagen är Andreas Tillmar som är då docent i forenisk genetik. och ska då prata om hur väl känner du dina genetiska släktingar? Välkommen. Tack så mycket. Ja, Jag kommer alltså prata om den forskning som jag bedriver eh, inom ämnesområdet rättsgenetik. Eh, och förutom att vara anställd vid universitetet, så är jag en anställd vid en myndighet som kallas Rättsmedicinalverket, som är en expertmyndighet som håller på med olika verksamheter i rättskedjan där rättsgenetik är ett exempel. Det jag kommer prata om är lite hur man kan eh, nyttja ny DNA-teknik i verkligheten och hur själva forskningen, som ligger väldigt nära tillämpningen, kan se ut i realiteten. Men först tänkte jag prata lite om min bakgrund. Eh, jag är utbildad civilingenjör eh, i molekylär bioteknik i Uppsala och har sedan, sedan disputerat vid, inom ämnesområdet rättsgenetik vid Linköpings universitet. Och är sedan 2016 docent. Och precis som jag sa så arbetar jag dels vid universitetet här som forskare, men även så arbetar på Rättsmedicinalverket som något som kallas FoU Teknikansvarig, med ett övergripande ansvar att kunna ta forskning och så i, eh, innan man tar nya metoder i drift i rutinverksamheten. Så Det jag kommer prata om idag, forskning, är en ny typ av metoder som egentligen inte finns något etablerat namn än, men vi kan kalla det rättsgenetiska släktforskningsmetoder. Och troligtvis har kanske en del av er redan hört talas om de här metoderna. De användes ju bland annat för att lösa ett brott, ett dubbelmord, här i Linköping. Och Det är ett sätt att kunna i de fall där man inte har någon misstänkt gärningsman till exempel, men man har ändå DNA från brottsplatsen, kunna skaffa sig en bild om vem den här individen skulle kunna vara. Samma metod eller liknande metod har även använts i ett annat svenskt fall, där eh, syftet inte har varit att hitta någon brottsling, utan egentligen att hitta en identitet på en avliden person. Där man då hittade en mördad man ute i skogen, men hade ingen aning om vem den här kunde vara. Men innan jag drar igång med släktforskningsmetoderna som sådant, så tänkte jag börja lite basic kring vad DNA och genetisk information är. Så I varje cell i princip i kroppen så har vi en komplett uppsättning av vår arvsmassa, vårt genom eller vårt, vår DNA-molekyl som man kan kalla det. Och Här finns då koden för hur vi ser ut, hur kroppens struktur ska vara, hur olika organ ska fungera, hur hormoner och andra signalmolekyler ska fungera. Men förutom det här så finns det också information som inte är direkt kopplat till det här utan det finns andra typer av DNA Regioner. Och I de regionerna finns det väldigt mycket variation i befolkningen, där vi i princip mer eller mindre kan hitta i, i individuella mönster. Och det vi kan göra då är att vi kan få fram det vi kallar inom fältet DNA-profil. Det här är ett begrepp som man kommer använda i, genom den här föreläsningen. Då. Så en DNA-profil är egentligen en kombination av DNA-varianter hos en individ. Genom att man tittar på olika ställen i genomet där det finns en stor variation så kan vi då få fram en i princip individuell DNA-profil. Det här har kommit att användas ganska mycket i rättsliga applikationer. Och det är framförallt just för att man får en så stark identitet på just genom en DNA-profil för en individ. Och att Man kan få det här på ett tillförlitligt sätt och att man då kan använda det som ett bevis i en, till exempel en rättegång. Och då är det tre, man kan dela in de här användningsområdena i tre olika användningsområden, där vi har en rättslig applikation. Och det vanligaste kanske som man tänker sig det är när man försöker koppla en misstänkt gärningsman tillbaka till en brottsplats. Man kanske har prov från en brottsplats, eller prov från mordvapen eller och liknande. Och från det kan man då ta fram en DNA-profil och så jämföra med den misstänkte som man har. Och här nyttjar man det faktum då att alla kroppens celler i princip har samma DNA-profil. Så om jag lämnar ifrån mig några celler på någon speciell plats så kan man då koppla tillbaka dem till mig genom att göra en sån här DNA-analys och DNA-profilering. Man kan också använda det i mer civilrättsliga sammanhang. Och då är Ett exempel här till exempel att man vill fastställa biologiska släktskap mellan individer. Det kan till exempel vara så att man vill säga vem som är biologisk far till ett barn. I Sverige så är det laglig rätt att få veta sitt biologiska ursprung. Och Då utnämner man det faktum att en individs DNA ärvs från sina föräldrar. Så halva mitt DNA kommer från min mamma och den andra halvan kommer från min pappa. Och det här går ju över generationer och återigen genom att titta på DNA-profilerna så kan man då utesluta eller fastställa släktskap mellan individer. Med, väl, med riktigt hög eh, tillförlitlighet. Den tredje kategorin när man använder DNA i rättsliga sammanhang är när man vill ge identitet på kvarlevor eller döda personer. Där man inte kan identifiera dem på kanske visuellt eller annat sätt. Ett exempel kan vara om man hittar skelett eh, ute i naturen. Som kanske kommer då från en person som har försvunnit för länge sedan. Och där har man ju ingen möjlighet att, att visuellt kanske identifiera den personen. utan Då tar man fram en DNA-profil från skelettet jämför med kanske en släkting till den man tror att det är och på det sättet så kan man då antingen bekräfta eller förkasta hypotesen eh, om vem den här individen är. Men i en del fall, en ganska stor andel fall, så har man ingen misstänkt gärningsman att jämföra med. Man kanske inte har en hypotes om vem det här skelettet kan komma ifrån. Utan då, då sitter man där med, med DNA eller spår från en brottsplats eller DNA från ett skelett. Och då är tanken, kan vi, kan vi utifrån den information som finns i DNA-molekylen eller i arvsmassan nyttja det till att hjälpa polisen eller andra att ge en identitet på den ägaren till det här DNAt? Det är då de här släktforskningsmetoderna kommer in. Det syftet är att använda DNA för att via släktingar till den individen och kunna ge en identitet eller ge en, en hypotes om vem den här oidentifierade personen skulle kunna vara. Och Det man gör då är att man utnyttjar det faktum som jag berättade om tidigare, att släktingar delar DNA. Så det är inte bara nära släktingar som delar, syskon och förälderbarn, utan även avlägsna släktingar så, som sysslingar, bryllingar, och till och med pysslingar då, som är nästa steg, delar DNA med varandra i de flesta fall. Och det här kan man dra nytta av. Och Om vi då har DNA från vår okända individ, jämför det med en urval, ett visst antal från befolkningen, så är då tanken att man ska kunna hitta i alla fall en, eller två eller tre avlägsna släktingar och på den vägen kunna eh, ge en identitet på den okända individen. Men för att kunna göra det här, så förutom att kunna ta fram DNA, så behöver vi också ha som jag sa en antal individer från befolkningen att jämföra med. Och Här kommer då de här kommersiella släktforskningsdatabaserna in. Ni har säkert hört talas om dem, Ancestry, 23andMe, MyHeritage eller liknande, som är kommersiella företag eh, dit man kan skicka in som privatperson kan skicka in sitt DNA Och få svar på frågor som kanske rör varifrån i världen jag har mitt ursprung, vilka släktingar har jag. En del av de här också eh, predicerar <coughs> vilken typ av medicinska genetiska sjukdomar man kanske har en, en eh, risk för att utsättas för. Eh, men de här är uppbyggda så att säga på privat basis och många använder dem kanske som en hobbyverktyg att kunna göra sin släktforskning och liknande. Men två av de här företagen tillåter också att man använder DNA-profilerna som finns i databaserna till att, till att lösa brott. Och då är det, där De tillåter det här grova brott såsom mord eller grova sexualbrott. Och det här underlättar det givetvis eftersom varken polis eller andra myndigheter har tillgång till den här stora mängden individer i sina egna databaser. Så hur går det till rent praktiskt? då? Låt oss säga att vi nu har DNA från vår okända individ, kanske från en brottsplats eller från en skelettdel. Det vi gör då är att vi tar fram en så, så, så vi kallar utökad DNA-profil. Vi behöver titta på miljoner ställen i genomet för att få tillräckligt information för att kunna hitta avlägsna släktingar såsom bryllingar, sysslingar eller liknande. Så I det här fallet så symboliserar vår okända DNA-profil eh, som en svart eh, stapel. Och Sen söker vi den i databasen och då jämför vi med varenda individ som finns i databasen. Eh, så kollar vi om det eller söker algoritmen om det finns gemensamma DNA-segment. Om det finns gemensamma DNA-segment med någon individ så mäter man hur stor den eh, hur mycket DNA man delar. Och utifrån det så kan man korrelera till vilket släktskapsavstånd som det skulle kunna eh, peka på. I det här fiktiva exemplet då, så har vi hittat två. Potentiella, potentiella släktingar till den här okända individen, en som sannolikt är brylling och en som sannolikt är syssling. Och det man gör sen då är ett egentligen traditionell släktforskning, att utifrån de här kända individerna så bygger man släktträd och sen förhoppningsvis så kommer de här släktträden gå ihop vid någon tidpunkt. Och då kan man gå tillbaka och se vilken individ som då har de här släktingarna gemensamt. och Det är den då individ som man sannolikt eh, det här okända DNA kommer ifrån. Så Varför behöver man forska kring det här? då? Jo, Min forskning rör då egentligen hur man kan anpassa de befintliga teknikerna till att även innefatta brottsutredande syften eller andra syften inom ämnesområdet rättsgenetik. Och Där vi då går ifrån egentligen att vara en hobbymetod till att vara en, en metod som används som sagt i, inom rättsliga aspekter. Och Om man kollar på tekniska skillnader då är Bland annat att om vi har DNA från en brottsplats eller DNA från ett skelett så är det DNA åt mycket, mycket sämre kvalitet än om du som själv privatperson spottar i ett rör och liknande och skickar in till de här företagen. Så Det är en sak som vi behöver titta på och egentligen eh, hitta sätt hur man utifrån DNA med sämre kvalitet ändå kan få fram tillförlitliga eh, resultat. För när man använder det här i brottsutredande syfte eller liknande så är det extremt viktigt att man, man har en hög riktighet. Det får inte bli fel. Man får inte, kan inte peka ut fel individ för att det kan få väldigt stora konsekvenser. Då. Så en, en del i forskningen är också att kunna hitta objektiva sätt och eh, mät sätt för att kunna visa på att tillförlitligheten är tillräckligt hög. Och det här är generellt all forskning som vi bedriver inom ämnesområdet rättsgenetik. Forskningen ligger väldigt nära applikation. för Nästa steg är egentligen att man tar det i drift. Om man kan visa inom forskningen att, att det fungerar så tar man det i drift som en rutinmetod. Och eftersom resultatet från våra undersökningar kan ha väldigt stor betydelse för människornas livsöden så är det extremt viktigt att, att det finns en vetenskap bakom de metoder vi använder. Eh, för, för det har ju stor i, i, i inverkan om man sett om våra analyser gör att någon hamnar på lås och bom, eller vår analys gör att någon eh, till exempel blir far till ett barn, så kommer ju det ha stor impact på, på de individerna. Så att konkretisera lite mer vad, eh, vad, jag har, eh, vad vi har forskat på, eh, en studie som vi genomförde förra året. Det här arbetet gjorde tillsammans med Daniel Kling, en kollega, då vill vi titta på träffsäkerheten i de här estimaten. När man försöker, utifrån DNA-profilerna försöker förutsäga vilket släktskap som delas mellan individerna så vill man veta hur tillförlitlig det, den gissningen eller den kvalificerade gissningen är. Till exempel om vi har ett kusin, hur ofta blir sanna kusiner predicerade som kusiner? Så Det vi gjorde då var att vi jämförde olika metoder för att predicera släktskap. Eh, vi hade en simuleringsapproach vilket betyder att vi kan skapa teoretiska kusiner utifrån de DNA-data vi har. Vi skapar teoretiska bryllingar, sysslingar och så vidare. Och sen nyttjar vi de här metoderna och ser hur ofta man får rätt svar. Och då kan man se till exempel att när det gäller syskon och kusiner då spelar det ingen roll, alla metoder kommer alltid producera rätt. Men när vi pratar om släktingar som är lite mer avlägsna släktingar, till exempel sysslingar eller bryllingar, så ser vi att vi får en större variation i vilken metod man använder och samtidigt att, att man inte alltid får rätt. Och då är det också intressant att veta om man inte får rätt. Vad blir det för eh, prediktion? Vad blir den felaktiga prediktionen? Det här är information som är väldigt viktigt. sen, så När man tar eh, metoden i drift, i rutin, eh, den som utvärderar ska kunna veta hur mycket man kan lita på det. och Kanske Istället för att peka ut någon som en brylling så kanske man kan ha ett spann, att det här är sannolikt en syssling. Någonstans mellan syssling och pyssling. Då. En annan typ av studier vetenskapliga studier som, som man ofta utför när man arbetar inom rutinverksamhet är också något som kallas fallstudier. Fallstudier är att man kanske har ett fall, ett ärende, som man beskriver i detalj vetenskapligt. Och det här gör man då för att få en, en diskussion, kritisk granskning av sina metoder som man använder i det vetenskapliga fältet. Så Ett sådant exempel är den här eh, artikeln som hanterade egentligen beskrivning av när vi använde eh, något som kallas helgenomsekvensering som en laborativ metod att ta fram ja, hela arvsmassan för syftet att göra den här typen av rättsgenetiska släktforskningsanalyser då, i ett fall där det gäller identifiering av en avliden. Och vi håller just nu på att skriva en motsvarande vetenskaplig rapport kring eh, det här dubbelmordet som skedde då i Linköping och hur vi Även i det här fallet nyttjade något som kallas helgenom men det syftet med den rättsgenetiska släktforskningsmetoden inte då att identifiera en avliden, utan att ge en identitet på den person som har varit på brottsplatsen och mordvapnet lämnat sitt DNA. Jag kan också ge exempel på en pågående studie som är en mer metodstudie som kallas genetisk imputering. Kanske ett lite komplext ord och imputering är ett, ett engelskt uttryck. Men här är eh, Bakgrunden till det här är att, som jag sa tidigare, då, så det DNA som man får fram från en brottsplats eller från en skelettdel har oftast sämre kvalitet. Och Det resulterar oftast i att du inte får en komplett DNA-profil. Eh, här är ett litet eh, symboliskt exempel. Vi Låt oss säga att det här är DNA-profilen eller DNA-informationen. Och Då är det så att vissa positioner har den laborativa metoden inte kunnat ge ett mätresultat. Vi vet att det ska finnas en DNA-variant där, men vi vet inte vad den DNA-varianten består av. En analogi till den här metoden är eh, följande. Vi har en mening här som ni ser. Och Där saknar vi också ord. Men Trots att vi, sa, eller vi, saknar, bokstäver, trots att vi saknar bokstäver i de här orden så jag tror att de flesta av er ändå kan gissa, gissa er till vad de här saknade bokstäverna ska vara. Och det är för att vi vet att det finns bara ett begränsat antal ord och ett begränsat antal bokstäver som teoretiskt skulle kunna passa in på de där. Och sa, exakt samma analogi då så använder man i de här importeringsmetoderna. Att man tar hänsyn till de DNA-varianter som finns runt omkring den saknade DNA-varianten och använder sig av populationsgenetik och något som kallas prediktionsalgoritmer, för att till slut kunna ge en bra prediktion på, även på de DNA-varianter som vi saknas. Och Då har vi kunnat bygga upp den kompletta DNA-profilen och det möjliggör att vi kan gå vidare och göra en sökning i de här släktforskningsdatabaserna. Och det man behöver vetenskapligt forska kring och studera här då är hur ofta blir det rätt, hur ofta blir det fel. Om det blir fel, vad blir det för typ av fel? Eh, vad har det för inverkan? Vilka vilken referensbefolkning, population som man jämför med och så vidare. Min forskning är väldigt fokuserad på de tekniska aspekterna i de här metoderna. Men det finns, och jag vill även lyfta i slutet här, andra aspe aspekter när man använder sig av de här släktforskningsmetoderna. Och det rör framförallt allt juridiska och etiska aspekter. Genetiska uppgifter definieras som extremt känsliga personuppgifter. Vilket gör att man ska hantera dem väldigt varsamt. Och, och Var gränsen går och hur mycket man kan hantera dem det är en, en juridisk och etisk frågeställning som, som är nog så viktigt att fundera kring. En annan sak är också de här kommersiella släktforskningsdatabaserna. De är ju egentligen uppbyggda och framtagna för andra syften än att lösa brott. Men även om de individer som finns i dem har gett ett samtycke så kan man fråga vad ett sådant samtycke, samtycke egentligen innebär. I och med att man samtycker till att i princip alla som är ens genetiska släktingar då, i teorin då kommer jämföras. Och Det här är viktiga frågor att diskutera. Men man ska återigen komma tillbaka till att rent tekniskt så är det ett extremt starkt och vad vi har visat då ett effektivt verktyg till, som kan lösa brott som tidigare inte kunnat lösas. Och när det gäller forskning som vanligt eh, så vill jag avsluta med att tacka en hel del kollegor. Forskning är ingenting som man bedriver ensamt. utan eh, Det här är några som Daniel, Siro och Rikki som har bidragit i olika delar till det här. och Det finns också ett, ett helt annat, andra individer som också på, på olika sätt har varit involverade i det här. Mm. Ja, stort tack. Eh, vi har fått in lite frågor. Eh, första här. Kan man via DNA-analys skilja på tvillingar? Mm, det är en väldigt bra fråga. Och, eh, när det gäller enäggstvillingar så brukar man ju säga att de är helt identiska. Mm. Och med den teknik som man använt förut så kvarstår det att de kan man inte skilja på. Men om man går ner på den nivå att vi tittar på hela genomet så har man, man lyckats visa att även enäggstvillingar skiljer på ja, ett fåtal ställen. Mm. Så i takt med att teknikutvecklingen kommer gå framåt så kommer man kunna skilja på dem. Och Det finns en handfull fall i USA där man har lyckats lösa fall som involverar enäggstvillingar genom att använda de här nya metoderna. Mm. Intressant. Eh, kommer man med släktforskningsmetoder kunna hitta alla personer? Ja, de här metoderna eh, bygger ju egentligen på Två saker. Dels måste man få fram en DNA-profil. Mm. Men om man har gjort det så måste ju det finnas en släkting i databasen för att det ska ge en bra träff. Mm. Finns det ingen släkting så kommer det inte att funka. Och då är de här databaserna främst amerikaner och europeer, nordeuropéer som finns där. Så Har man då individer som kanske kommer från andra delar av världen så kommer det inte kunna, hitta någon, kommer inte kunna ge ett resultat bra eller ett användbart resultat mm. för att det inte finns några släktingar jag tänker, i databasen. Okay. Ja, då har vi en sista fråga här också. Vad finns det för begränsningar med dessa metoder? Mm, det okay. finns flera begränsningar. En begränsning är just som jag sa tidigare det här med att, att det, det måste finnas en släkting i databasen. Så vissa, Om individen har ett ursprung för vissa delar av världen så kommer det inte kunna vara användbart. Detsamma gäller att även om vi hittar en släkting så måste man ju sen släktforska att utifrån de individerna bygga upp släktträd. Vilket betyder att man behöver ha tillgång till arkiv eller liknande som säger vem som är far och mor till en viss individ. Mm. Och det är samma sak där. Att I vissa länder så är det väldigt enkelt och väldigt öppna data. Medan i andra länder så är de helt stängda. Sådana. Och sen har vi det här med DNA-tekniken också. För att det ska funka så måste man ju ändå ha en viss mängd DNA från provet på spårplats, eh, brottsplats eller från skelettdelen. Och det finns begränsningar även där. Finns det bara ett fåtal celler så kommer man inte kunna bygga upp hela individens arvsmassa. Mm. Utan då får man antingen lägga ner fallet eh, eller vänta till framtiden där det troligtvis kommer dyka upp nya och bättre metoder. Mm. Ja, med Stort tack, jätteintressant. Mm.